Många företag har ju en marknadschef. Och så även vi. Men jag tror få företag har en marknadschef som liknar vår. Han har till exempel varit ute och gått på glödande kol. I en sån där förverkliga med självkurs. Och lyssna på det här. Henrik Aldin. Ja, just det, ja. Det här är de glada killarna Ingmar och Peter på morgongänget. Radio City här. Samma arbetsplats som din, vet du. Ja. Du, vi har fått lite uppgifter om att ja, vi har precis berättat lite grann när du var ute och gick på glödande kol här, va, och detta. Ja. Och vad vi har hört, så har du varit i farten nu igen, Henrik. Nu har jag faktiskt ingen aning om vad det är. Nej. Men det är ju så att du hade väldigt mycket viktiga papper som låg på ditt bord häromdagen. Och halva bunten låg på bordet och halva bunten hade åkt ner i papperskorgen. Detta är inte möjligt. Börjar det ringa en liten klocka här? Ja. Och den papperskorgen röker då, eftersom städaren tog ju den förstås och slängde. Han slängde den då i pappersåtervinningen, va? Och vi bara undrar lite grann vad du gjorde då, Henrik. Det här är inte rättvist. Vi kan inte ta upp det här alltså. Berätta nu för hela Göteborg. Vad gjorde du, Henrik? Ja, det mesta. Jag fick väl ett antal, inklusive mig själv, att börja leta papperskorgar och ja, men det förstår vi att du har gjort, va? Men du ringde något samtal sen, tror jag också. Det finns ju en förbränningsstation här i Göteborg som heter Sävenäs. Du var aldrig i kontakt med dem, eller? Jo. Ja. Vad sa du till dem, Henrik? Jag tyckte att de skulle sluta bränna. Radio City 107,3 morgongäng.